Då är det dags igen. Nya äventyr ska vi ut på. Den här gången ska vi ner till landskapet Skåne. Det är de södra delarna av Sverige. Vi ska logga en hel del olika cacher där nere. Bland annat ska vi logga av lite ologgade kommuner som vi har kvar. Det blir en rejäl tur ner. Vi kommer få följa med på den här resan på ett eller annat sätt. Så vi stänger igen dörren och tar på oss bältet och åker neråt mot Skåne. Vi har stannat i Hylte kommun för vi behövde logga den. Och så har vi stannat här vid en cache. En traditionell med svårighet 1,5 och terräng 2. Ska vara en smål. Det var en trasig kontorsstol. Kan det vara den? Nej, tror inte det. Då har jag nollan då. 1 meter. Vad är det där för något? Oj. Där var den. Tråkigt, ska regna och hålla på. Det var en fuktig loggremsa också. Får skriva en behöver underhållslogg på den här cachen. Ja, jag tror nästan den här ska hänga upp i träet också. Någonstans. Jag ställer den när jag hittar. Men då var Hylte kommun loggad. Det är bra. Nu var det regnar. Ett så här fint regn som man blir dyngsula. Jag hoppar in i bilen. Jag vill se vart vi ska härnäst då. Jag bara sparar ner den. Vi har tagit ut lite cache längs med vägen som vi ska logga. Nästa cache är nere i Landskrona. Oj, 2 timmar bort. Det är bara att köra på. Bensträcka så vi stannar till vid en camping. Ska logga en cache. En smål med svårighet 1,5. Ledtråd lågt. Snygg gömma. Smält in bra här. Någon hundmugglare som tittar på oss själva. Vi smiter iväg härifrån och åker vidare ner mot Landskrona. Kom igen nu, Karin. Nu har vi äntligen kommit fram till Landskrona. Skånes 5:e största kommun.
med 42 000 invånare. Och här ska vi logga ett TB-hotell. Storleksmål. Har du något där nere? Nope. Ligger här. Jag har den. Ja. Haha. Det blåser, det regnar. Det måste inte det. Ja, de där gubbarna känner jag igen. De tar vi med. Den här gubben får följa med. Och hans polare. Gud vad det regnar. Ja, det var inte så. Vart ska vi nu? Ja, just det. Får inte glömma att spara ner den. Jag tror vi ska till Skrävlinge kyrka. Skrävlinge kyrka. Eller? Ja, det är den. För Lund är ju imorgon. Så vi ställer in på den. Skrävlinge kyrka. I vilken kommun då? I Svalövs kommun. Ja. Och ska vi se. Navigera med bil. 16 minuter. Sen är vi framme. Let's go! In i Svalöv kommun och ska logga en cash vid Skrävlinge kyrka. Inget? Mm. Vi sätter tillbaka. Nästa anhalt på vår resa är ju Kävlinge kommun. Var det också en kyrka eller? Mm. Det var det. Någon kyrka i, titta, Virke kyrka som uppfördes på 1100-talet i romansk stil. Kyrkan var mycket liten och hade klockstapel som revs 1830. Nu har vi kommit fram till Virke kyrka. Tyckte den var fin. Kan den vara i muren? Det får den egentligen inte vara. Jag har 2 meter här. Nu är det här en ganska fast mur så jag tänker att folk inte plockar sönder den. Men mikro var storleken. Hittar! Nej, jag får inte upp locket. Nu sparkar det mig. Återställd, loggad. Vi åker vidare. Ja, tankar bör man ju göra. Annars kommer man ju inte ut på äventyr. Så är det. Vi börjar närma oss vårt mål. Eller rättare sagt vårt boende. Ligger någonstans strax utanför Hör. Mitt på Skåne ungefär. Där ska vi bo på ett bed and breakfast. Och titta, en morgonrock. Ja, här ska vi bo i 2 nätter. Så vi ska väl chilla här en stund innan vi ger oss ut på kvällsaktiviteter. Även kvällscacher.
Och där kommer ni säkert kunna följa på Instagram eller TikTok och sådana grejer. Ja, jag tackar för att ni följde med oss på vår resa ner hit då. Och ta och titta på nästa video som kommer. Så hörs vi snart igen. Och du, glöm inte att prenumerera, gilla eller kommentera. Hej då! Det var mer plats än jag trodde det skulle vara.